morsan allihopa och välkomna till en helt ny video. I dagens video ska vi jag kollar lite på TV, men idag är en storytime lite. Storytime. Sjuka saker och så. Det var så här att på ett program. Nej, så jag kan inte. Nej, alltså. Det heter Talk with Strangers. En kille. Nej, men en tjej menar jag. Sa så här, vill bli min flickvän. Fast på engelska, jag vet. Det ser jag då. Och då sa hon, yes. Och jag blev sjukt imponerad. Och hon ville starta en facecam. Hon sa så till mig, I'm gonna be naked. Jag bara, no, you don't need to be naked. Så. Det är sjukt alltså. Okej, då. Okej, nu. Nu ska vi berätta lite mer om det. Fast. Jag är helt imponerad. Och så säger han. Do you want to do that? Och jag bara. How, säger jag då. Hon sa så här. I'm from Sweden. Sen säger hon. Jag bor på Ringgatan. Jag bor på Ringgatan 3, säger hon. Och Ringgatan 3C. Längst upp. Nästan. Så Ringgatan i Örebro. Hon är helt sjuk. Så jag sa till henne, flytta till USA. Du pratar engelska med folk. Så ja. Hon sa så här, aldrig i livet, jag vill komma hem till dig. Så hon bara, jag var helt sjuk. Jag var helt sjuk. Bara, vad gör du? Så säger hon, jag är naken och ser mig till dig. Och sen så sa jag, klä på dig kläder. För jag ville att jag skulle flytta direkt. Och hon frågade till mamma, får vi flytta? Kan vi flytta, sa hon. Då sa hennes mamma, ja, så de har flyttat nu, men alltså. Sjukaste storyt, men alltså. Så när hon sa det där, jag vill inte säga det. Då sa jag, aldrig i livet. Jag gjorde slut med hon. Ja. Det var allt idag. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att likea all videon. Dela, kommentera, så blir vi väldigt glada. Och